tycker alla har rätt bra musiksmak ändå. Förutom dina bosniska. Sören Reiks kanske. Nej, han har sköna danska låtar. Är det Claesson kanske? Jag skulle också säga Erik alltså. Det stämmer. Ja. Safari. Berra. Ja. Alltså, Johan. Jag tyckte Jonas gjorde det jävligt bra när han sjöng. Han sjöng något danskt. Detta var, ja, denna var riktigt, riktigt svår. Erik har lite speciell klädsmål. Ja. Ja, alltså det är ju, det är inte, det är något fel med det, men alltså han är speciell. Jag. Replik typ. Nej, det är jag som är snabbast. Jag. Jag vet inte vad det betyder. Jag skulle nog säga Addy också alltså. Jag vill ju inte ha något av det faktiskt. Oh. Bart i Simpsons kan man. Pirlo kan man. Nej, nej. Långben. Goofy.